Hej! I Lilla Sportspegeln idag blir det bland annat ishockey och bandy och slalom. För det är en intensiv tid nu i alla vinteridrotter så här i slutet på säsongen. För eliten betyder det kval och slutspel och strid om SM-medaljer. I ishockey spelades den första SM-finalen igår mellan Färjestad och Björklöven. Färjestad i röda dräkter och Björklöven i vitt och grönt. I mitten av den tredje perioden. Det står 1-1 i matchen. När Erkki Laine får pucken gör 2-1 till Färjestad som vinner matchen med det målet. Imorgon har Björklöven chans till revansch hemma i Umeå. Björklöven spelare som inte bara ägnar sig åt sin egen hockey. De är faddrar också för ungdomslagen. Då och då när pojklag tränar kommer elitspelare på besök. Vilka klubbor är bäst? Hur ska man snurra skridskorna egentligen? Hur är det att vara proffs i NHL? Kommer Kalle med i landslaget igen, tror han? Det är mycket som killarna undrar över och nu kan fråga om. Hur många mål har Peter gjort? Och hur är det med skador? Hur många stygn ser du idag? Ja, 3 stycken blev det. Hur många sitter allt som allt ungefär? Ja, jag vet inte hur många. 50-tal kanske. Du då? 2. Så man ser när er spela, då är det ju mycket slagskott. Egentligen, det är ju, ser ju snyggt ut. Det smäller bra i plank och så här blir höjdare. Men om man frågar målvakt, då tycker han nästan att ett slagskott är lättast att ta. För han ser direkt. Och trycka på med kroppen. Det var bättre än jag det. Det är bra räddning också. Ja. Försök använda kroppsvikten när ni skjuter. Istället för bara trycka. Hur var det med träningen då? Tyckte ni att ni lärde er något särskilt idag som ni inte kunde innan? Ja, för när jag skjuts står jag på vänster. När jag skjuter. Ja, att man står på, nu vet man ju vilken fot man ska. Har ni inte lärt er det innan då? Nej. Tränar ni hårdare nu när ni har A-lagsspelare som tittar på som kommenterar? Gör ni ännu bättre ifrån er? Ja, kanske. Vi som stylar lite grann.